mera saxofon i källaren. Jättekonstigt där. Hur som helst. Här har vi en Yamaha. Klassisk skosaxofon. Yamaha JAS 25. Det här har ju varit liksom musikskolan, musiklärarens favo under massor med år. Lättspelat. Den är ganska lätt, rent fysiskt, själva saxen. Och klingar alldeles utmärkt. Vi har fått in några stycken. Några 23er och några 25er som vi har låtit renovera. Bra saxar att spela på. Och ja, lättspelt. Perfekt för nybörjaren eller den som vill ha en till saxofon kan man ju alltid ha. Yamaha JAS 25. Inga konstigheter. Men bra sax. Rekommenderar.